De var ganska bra och människor var snälla. Alla har varit snälla. Alla var trevliga mot oss. Bemötandet i Sverige är väldigt bra och jag tror att de flesta svenska folket är snälla. Det har varit bra. Jag har inga problem i Sverige. Jag bemötte bra med mig och min familj. Det var bra och människor var snälla. Jag har träffat många snälla människor, men tyvärr också många rasister. Människor var hjälpsamma och snälla. Bemöts bra. Ganska bra. Alla människor var trevliga med oss.